Ska ni ha sån här inflyttningsfest i helgen nu då? Ja, nej. Jag tror det beror lite på om vi har packat upp om det är klart. Och så. Jag kan hjälpa till. Jag kan jättegärna laga mat. Tänkte ha middag hos oss på lördag tror jag med några kompisar. Och då ska jag laga maten. Det här är helt sjukt. Det här har verkligen varit den värsta dagen i mitt liv och nu vill du att jag ska åka hem.